Så, välkommen till lilla avsnittet som handlar om verktyg och material som man kan använda i NK och STIK. Det absolut viktigaste som ni nu har sett kanske lite i mina filmer, det är ju själva värmeplattan som man använder för att smälta vaxen på. Det här är det ljuva märket Princess. Det är helt enkelt en helt vanlig grillplatta som man kan grilla på. Det är de billigaste sorterna man kan köpa. I USA så säger de att det kostar 200-300 spänn. Det gör det inte om man ska köpa det i Sverige. Jag har hittat de billigaste ligger kanske på 800 kronor. Den här kostar faktiskt 1500. Och den var en Sean banan. Den var väldigt sned och ving. Men den har hållit värmen super i flera år. Helt otroligt. Och det är detta som är problemet. Att termostaten inte håller konstant värme. Jag har skickat tillbaka 3 såna här plattor redan. Där termostaten, där gick det från 60 grader till 140, till 60 grader till 140. Det är helt oanvändbart. Så det här är supersvårt att hitta bra. Allt det här jag säger om de här materialen, inte springa iväg och hämta ett anteckningsblock. Utan det finns i min kom igång-lista. Där skriver jag var man kan köpa saker. Så fort jag får tips av någon annan, eller du har tips. Nu har jag hittat ett jättebra ställe. Skicka det till mig, för då kan jag dela det med alla andra. För som sagt, det här med att hitta rätt material i Sverige, det är ju det som är så svårt och därför så bra med forum. Så välkommen också till alla Facebook-forum vi har med NK och STIK. Så hitta en värmeplatta. Det finns värmeplattor till NK och STIK, de kostar under 2000 kronor. Och det tycker jag är helt onödigt att kasta ut pengar på, speciellt om man ska börja. Absolut, i början så börjar med en helt vanlig spisplatta som man kan köpa på Biltema eller ÖB eller vad de finns för ett par hundra spänn. Och faktiskt ett stekjärn som jag hade där på. That's it. Så kan man börja. Tycker man att det här är hyfsat kul så tycker jag definitivt att man ska ha någon form av värmeplatta som sagt. Värmeplatta behöver man. Man behöver ju en termometer. Och den här var jättesvår att få tag i Sverige. Likadant där. Och jag tror jag hittade den på Ullared. Så jag har tyvärr glömt var jag hittat den. Men en vanlig stektermometer kan man ha liggandes här på. Och så har man digitala dosan här bredvid. Lite böcker tycker jag för den slafsar omkring. Eller så kan man ha liksom pinnen ner i byttan om man vill det. Men ändå det blir lite bökigt att ha den. Fördelen med den här digitala stektermometern. Man kan sätta liksom egentligen när steken är färdig är den 100 grader. Så då ska man kunna ställa in den på 100 grader. Och då piper den och varnar. Och då vet man det. Oh shit, nu måste jag stänga av detta. Fanns bara det här osa. Men det har jag berättat tidigare. Att aldrig över 100 grader. Utan det är 90 grader man ska hålla på den här vaxen. Och inte överhetta den. Burkarna pratade jag lite tidigare om man kan få tag i det. Tonfiskburkar. Burkar från fiskbullar. Pappersmuffinshållare, silikonmuffinshållare. Jag köpte faktiskt metall i början för jag trodde man skulle ha det. Det kändes väldigt miljöslöseriskt att kasta såna här metallbehållare även om man sätter dem i återvinning. Dessutom kan jag ta de här med fingrarna och slippa ha klämmor. För klämmor måste man gärna ha för annars bränner man sig om man ska hålla det. Men här kan man hålla denna med bara med fingrar. Det tycker jag är jättesmart. Så det är lite grann vad man behöver till sin värmeplatta. Du behöver ju pensla. Och det här är ju jättekul. Man behöver ju aldrig tvätta penslar i NK och STIK för att de är stenhårda så fort man tar bort dem från värmen. Så det jag brukar göra är att när jag har målat färdigt så tar jag bara en liten klick av genomskinligt enkaustiskt medium. Tvättar min pensel i det, torkar av den på papper och sen är den good to go till nästa gång. Så håll inte på med sån sojavax om ni ser det i några forum. Helt onödigt att hålla på med en grej till. Och dessutom så säger några att sojavaxen fastnar ju faktiskt ganska mycket i penseln. Och sen när man målar med sojavaxen så spär man ju ut bivaxen med sojavax. Så ja, jag vet inte om det kan förstöra tavlan. Men jag tycker det är helt onödigt att gå och köpa en sak till. Så liten kaustiskt medium, tvätta det här. Klart. Och sen håller jag separat mörka penslar, kalla färgskalan, gröna och blå penslar och så ljusa här. Röda, gula, orangea. Och sen så håller jag alltid en ren som ska vara bara till en kaustiskt medium. Och en vit, för de vill man inte kontaminera med andra färger. Penslarna som man använder till en kaustik är ju... Ska hämta ut lite olika så. Helt vanliga flata penslar. Med kort skaft faktiskt. De här, ni ser det, det stod faktiskt också Cebex på dem.
är ju egentligen hakepenslar som man har för att pensla på glasyr på keramik. Och skillnaden mellan hakepenslarna och vanliga, det här är modlare kallas detta, eller jag vet inte, kan vara lackpenslar ibland, måste ha naturborst. Syntetisk borst och värmen i fattar, det funkar ju inte ihop till sist. De går först sönder och sen så helt enkelt, det är inte bra att värma ut plast. Man vet inte vilka ångor som kommer där. Så naturborst måste det vara. Vilken slags borst det är, ta olika. Hakepenslarna har väldigt mjuka borst. Jag kan inte vad det är för djur för det kommer från. Men det här är väldigt mjuka borst. Det gör att när jag lägger på, jag ska visa det till de andra filmerna. När jag lägger på en yta så får jag också en slätare yta. Än om jag använder en pensel med styvare och hårdare borst, då får jag mer penseldrag, precis som när jag målar med alla andra färger. Men i en kastik gäller detta också. Så att där kan man tänka på, här hittar jag någon som, de här har väldigt mjuka borst. Så det är bra att ha lite olika vilken effekt man liksom vill ha på ytan. Och lite olika storlekar och riktigt små. Det här sådana jättebilliga penslar man kan köpa sån typ 20-pack på Clas Ohlson för 20 eller någonting. Så de går också bra. Allt det här finns som sagt på den här kom igång-listan, lite tips och så. Spatlar är väl inte ett jättemåste för det är inget man målar med. Men det är väl bra att blanda färg med till exempel. Man kan också faktiskt på själva vaxytan. Jag ska ta min tavla här så att se. Så kan man faktiskt också med spatlarna faktiskt dra lite i färgen. Man kan värma upp spaten och måla på den. Fantasin som sagt. Bara sätta gränserna. Så ett par spatlar är bra. Man vill inte köpa de dyraste där. För det är ju inte det man ska ha det till. Så måste inte vara jättedyra. Jag har använt lite silikon också. Men silikonet är mycket svårare att få rent. Så jag rekommenderar nog inte det. Så fort som de här metallgrejerna är smutsiga så lägger man dem bara på den varma ytan. Så smälter i vaxen så bara torkar man av det i papper. Jättesmart att få det rent. Det man absolut behöver däremot, det är olika sorters ritsverktyg. Ja, det är snygg då. Kladdiga. Det här är också keramik. Som det kommer från. Där man använder det här för att göra ritsningar i ytan på lera. Och det här måste man ha. Jag har denna och jag har några små här. Jag ska se om jag kan få fram några små här också. Och jag har hittat dem på Panduro eller lite alla möjliga ställen man är ute på. Köp det! Allt det här är ju till för att man ska kunna göra liksom ritsningar. Jag kommer visa det i mina andra filmer. Hur man ritsar ytan och hur det här man kan använda de här verktygen. Det är ett absolut jättemåste när man jobbar med enkastik tycker jag. En sked, vad har jag den till? Aha, ska jag berätta om en annan gång. Lite trä, jag vet inte vad det heter detta egentligen. Träbläder som man blandar färg med. De kan man ju få på vissa ställen helt gratis när man köper färg. Kan man ta några extra, eller så har man brädgård. När man blandar färget så viftar inte runt med penseln. För att penseln, ja ni vet ni som har målat mycket. Man blandar nästan aldrig färg med penseln för att man förstör penseln. Och sen så klumpar sig färgen i penseln så när du ska måla, speciellt om du använder oljefärg, så kommer du få oljefärg på din yta. Och det vill du inte ha. Utan blanda runt riktigt noga när du blandar färgen så att den blandas ut ur den. Här var det lite överkurs och där. Där har jag mina grejer till det. Och där var min kastik. Silikonmattan har jag redan pratat om. Andra silikon, sådana här man har, jag vet, vad heter det? Tallriksunderläggen, nej. Jag vet inte vad det heter. Som man har en underkastruller eller någonting. Eller tar kastruller med. De är jättebra för då kan man ställa liksom de här byttorna vid sidan om. Och sen när jag ska måla så slipper jag stå och hålla den här bytten hela tiden till exempel. Det är därför man droppar så mycket. Eller det. Så någonting måste man få skydda själva bordet också. Tillbaka med den männen där. Så silikongrejer är bra att lägga på sig. Ni har kanske sett i andra filmer att ta stålet än. Men det här är faktiskt i kallvax. Och det är ju en helt annan kurs. Och så jätteroligt. Det andra grejen man behöver. Det är ju olika sorters. Det här, jag hittar inget bra namn på svenska på det här faktiskt. Så smältverktyg får man väl kalla det här för. Eller hur? Så att. När jag har lagt på, jag kommer att visa det här med en film, men när man har lagt på ett lager med vax så måste man smälta det lagret innan jag lägger på nästa lager med vax. Annars så händer ju följande. Alltså vaxen kommer ju att
pilla av helt enkelt. Så man måste ju smälta vaxen i underlaget och med föregående lager. Och det kan man göra med olika verktyg. Det absolut enklast att börja med och som känns minst farligt är en varmluftspistol. Det här är inte en fön. Den är hot. Så skulle jag föna hårt med det så blir jag nu skallig. Jag köper den här också på min lista. Och lyssna. Den är väldigt tyst. Dessutom så är den inte så varm som en varmluftspistol som man köper från någon byggnadsbutik. Va? Utan den här är lite, och dessutom så har den inte det här metallstycket som man alltid bränner sig på. Så den här är smartare att ha, tystare, och den bränner inte heller sönder min yta. Så den är väldigt bra att ha till saker där man bara vill smälta lite grann. Och där kommer jag visa så tekniker, det här svåra att veta hur mycket ska jag smälta. Vill jag smälta lite mer? Så ska man ha någon form av gasbrännare. Jag har 2 stycken olika gasbrännare. Den här finns på mina listor också. Vilken gasbrännare man föredrar är personlig tycke och smak. Men den ska ju ha en sån här knapp. Ursäkta, nu har jag jättesvårt att göra detta. Så. En knapp där lågan konstant bränner. För jag kan hålla inne den. Alltså tummen trillar av. När jag ska bränna den vill jag inte visa på den. Jag visar mina andra filmer. Och på andra sidan lågans, jag vet inte om jag kan visa det på någonting. Vi ser där på lågarna att man kan kontrollera lågans storlek. Det är jättebra. Jag gillar de här 2 för den här snällare. Den här blir inte lika varm, den här lågan, som den här snyggare apparaten. Den här är lite strulig ibland, så vill slockna den och sånt. Men den är rätt så het, så vill jag tjoffa på snabbt bakgrund och sånt där, va? Man vill inte stå här en halvtimme varje gång. Ja, ni fattar. Nej, jag orkar inte. Så här kan man bara slafsa på bakgrunden och det går väldigt snabbt. Däremot den här livsfaran, när man väl har fått fina mönster som man inte vill förstöra, kör jag med denna på så smälter jag allting och har sabbat hela tavlan. Så därför är det bra att ha lite olika. Ingenting av detta är jättedyrt. 300 spänn ungefär styck. Du måste ha gas. Med låda här. Gas, vanlig gas som man har till tändare. Se till att ha samma sorts gas. Jag har gjort det misstaget att byta gas och sen kunde tändes inte den på ett bra tag. Så man ska hålla samma gas hela tiden och gärna någon som är lite bättre kvalitet på. Så det gas ska man ha. Sådär. Sista grejen som inte används speciellt mycket inom enkastikvärlden är strykjärn. Och det här är extremt konstigt och väldigt, väldigt dumt. För att strykjärnet gör ju någonting som de här andra grejerna inte kan göra. Den kan platta till. Så ni som har målat med andra färger tidigare och målar till exempel med olika former av spatlar fattar direkt skillnaden. När man förstår skillnaden vad en pensel kan göra och vad en spatel kan göra så... Wow! Det är ett universum till som öppnas. Här på denna tavlan, så det var bra, jag hade den framme faktiskt. Har jag faktiskt använt strykjärnet för att, om jag kan visa, ser ni att detta vita lagret är ett väldigt, väldigt tunt lager som ligger ovanpå det här rosa. Och även här uppe har jag använt ljusrosa lager ovanpå mitt andra lager. Aldrig fått till det med de här. Det är bara strykjärnet som jag kan få till ett ytterst, ytterst tunt lager som är ganska platt. Men detta är helt beroende på vad gillar du för motiv, vad gillar du för tekniker. Men när man börjar leka så är det skitkul. Så har man en 300 till ett strykjärn så tycker jag absolut värt att köpa det också. Men ni hör, summa summarum, så kostar en utrustning så här man börjar måla med en kastik. Ja, 2-3 tusen kronor innan man är igång. Beroende på om man kanske har lite sådana här. Men moster, du har gamla oljefärger. Jag tar gärna dem. Eller ni har penslar liggande. Då blir ju det här billigare, eller hur, såklart. Och istället för att köpa, vissa köper aluminiumburkar. Sådana här man lagar mat i. Jag menar, käka tonfisk istället. Man kan ju vara smart och hitta liksom smarta grejer till det här. Så det här var lite grann om de viktigaste redskap. Jag ska kolla swish bak här så jag inte glömt någonting. Oh, jag kommer berätta lite mer om specialsakerna som man kan använda sig. Oh, penpastels och sånt. Det kommer jag visa. I slutet av kursen kommer jag visa lite grann extra grejer. Som papper behöver man ju. Det går ut rätt så mycket papper.
man håller på med det. Jag ska också visa vilken grund man kan använda om man vill grundmåla sin panel. Men det kommer på nästa. Shellack, det är roligt. Men det kommer i min extra kurs faktiskt. Så, men i alla fall, det här var allt för den här kursen.